Var det så här det gick till? Leif. Ja, det är faktiskt ganska exakt beskrivet. Man höll på ett och ett halvt år innan man lyckats få och fatta vad som var mordvapnet nämligen en på brottsplatsen redan befintlig grövre trädgren. Ungefär så lång som den här utredaren måttade. Ett och ett halvt år. Ja, ja, under den tiden så färdas man mellan djurväxt och mineralriket. Va? Det är aldrig rätt. Va? Men man ger sig inte, och, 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 och då är man då alla alternativt. Så, så småningom så hamnar han ju rätt. Och, och det, det, det som har föregått det där det berättas det inte ett pip om när det är dags för förhandling i domstolen. Då. Mm. Men, men det är bara sätt att sätta sig och läsa förundersökningen. Som helhet, hur nära verkligheten är den här filmen? Alltså du? Ja, det är ingen dokumentär i en traditionell mening, men jag vill påstå att den, den fångar väl upp det väsentliga budskapet. Mm. Och, och sen om man ska ta en sån där estetisk synpunkt så, eller allmänt sånt där, allmänt gå på biosynpunkt, så tyckte jag det var en högst eh, sevärd film. faktiskt. Mm. Vill du ge betyg? Ja, det är, vill jag, nej, nej, jag är inte filmkritiker. Men jag satt där utan att få känslan ibland uh, av uh, illa åtgången om du förstår vad jag menar. Det, det var en bra film, helt enkelt och väldigt mm. väl spelad och väl fotograferad. Och, mm. uh, huvudrollerna är ju helt ju fenomenala. Men Det här rättshaveriet utspelade sig ju över två årtionden. och Du var ju en av dem som var kritisk väldigt tidigt och du fick ett brev från kvickåklagaren. Ja, det Bandekvast, var innan berätta. jag var kritisk. Jag var ju då chef för forskningsavdelningen på Rikspolisstyrelsen, och professor. Och, så där och Då fick jag en sån där tjänsteskrivelse från överåklagaren han hade mycket intressant seriemördare som jag kanske ville titta på. Och så där. Så att med några, den där vanliga fördröjningen på några månader så besökte jag de dem. Och, och då sa jag det att det här var nej, det kändes inte bra. Man. Och Sen fick jag inga fler inbjudningar. Men jag tillhörde inte utredningen, för att det var ju folk inom utredningen som protesterade. Och de lyftes ju då punktligt ut, va? så de fick inte vara med längre. Men hur ska man förklara att det fanns kritiska röster och ändå så drev man det hela vägen till fällande dom? den här tiden, det, alltså när, man, när Kvick börjar bekänna... Det är 1991. Lasermannen här är i Stockholm. Och han har själv berättat och på den punkten tror jag honom. Nämligen att när han sitter där på Säteba, så han upptäcker han att han är en försummad patient. De enda de bryr sig om det är såna där som har begått väldigt grova brott. Och det grövsta som finns vid den tiden det är ju då att du tar på dig att du har varit seriemördare. Så att det är så det rullar igång. Och då blir man våldsamt intresserad av honom. Ja, det fanns ett sug efter seriemördare. pris. varför har vi ingen seriemördare? Här i landet? Och nu kommer det ändå. Va? Kan en rättsskandal av samma magnitud som kvickfallen återupprepas? Jag har väldigt svårt att tro det. Alltså det... Jag tror att Kombinationen av personer som skötte utredningen den är nog svår att hitta. motsvarande. Mm. Jag tror inte vi ska tillägga allt för stor generell värdighet. Jag tror att det lyckligtvis var ett undantag, för det. det här är tokigt bortom förstånd. Mm.